Nu kan vi börja spela in filmen då. Intervjua mig själv. Och telefonen. Intervjua mig själv. Jag har hållit på med musik i 50 år. Jag vet inte vad jag ska hålla på med för musik längre. Det är långt till 50 år. Det är samma gamla bitar år efter år. Det är roligt att spela och sjunga. Man behöver inte spela in dem jämt. Men jag vet inte, det är något problem med gitarren ibland. Och rösten håller väl. Något sådär håller väl rösten. Men det är det där med texter borde man ju ha. När man sjunger så. Ja. Jag tycker det var roligt att vara med på YouTube. Men jag tror det var uppehållet. För musiken jag tror framöver. Ja. Och så. Goodbye. Goodbye.